En förundersökning om vållande till annans död har inletts efter att en 4-årig pojke som försvunnit från en förskola i Södertälje hittats i en pool. Pojken avled senare och grannar vittnar nu om att barn tidigare tagit sig över staketen till förskolan och att det fortsatt trots att grannar har larmat. Svenska flaggan vajade idag på halvstång på förskolan i Södertälje där en 4-årig pojke igår försvann och senare hittades i en pool i närheten. Stämningen i villakvarteret där förskolan ligger är sorgsen, men grannar är också upprörda över händelsen då flera vittnar om brister i säkerheten. För närmsta grannen Robert var det bara en tidsfråga innan något allvarligt skulle hända. Jag har väl plockat upp 2-3 barn här inne på min tomt och gått över med dem. Så att det är inte första gången de hoppar över tomtgränserna. Tyvärr. Och tragiskt att det ska behöva... pojke ska behöva dö. Och det här har jag påtalat i ett års tid till förskolan. Trots att Robert påpekat säkerhetsbristerna för förskolan flera gånger så har problemen fortsatt. Och föreningen Värdefulla barn och ungdomar som driver förskolan i Södertälje har nu påbörjat en intern utredning av händelsen men säger att man inte känner till att barn tagit sig över staketen tidigare. Nej, det är ingenting som har kommit till oss och personalen. Det känns inte vid det på det sättet. Så det måste ingå i, för att få helhetsbilden av vad som har hänt i det här tillfället och även om det är något som hänt tidigare. Åklagare har nu inlett en förundersökning om vållande till annans död och ska utreda om någon brustit i ansvar och om någon person orsakat oaktsamhet. I dagsläget finns ingen person misstänkt för brott. Beklagar bara sorgen till familjen och allting. Det är tragiskt. Jag önskar inte det händer.